Svårt att vara sellout 2026. Vem vågar egentligen stå emot ett barn som kränger? Och så lanserar vi årets nyord, politikertainment. Glöm aldrig var ni hörde det först i programmet som heter Mammons rike. Mammons rike. Stort välkomna till Mammons rike, programmet som inte vill vara sämre än något annat dessa dagar. Därför öppnar vi upp programmet gratis för alla i åldrarna 18 till 25 år. Tycker vi är stort, generöst. Och när jag säger vi, att vi öppnar upp, då menar jag såklart Fredrik Strage, Agri Ismail och dagens hedersgäst, Lina Thomsgård. Tackar. Om man produktbestämmer dig, du är grundare av Rättviseförmedlingen. Du har varit programledare i SVT och nu är du oerhört framgångsrik poddare i Dumma människor. Precis så. Är det något vi ska lägga till där? Delägare i olika företag, en bar, ett skoföretag. Du är investerare. Ett rekryteringsföretag. Ja, men inte så mycket pengar. Jag investerar mer tid, engagemang och expertis. Och lite pengar. Eller som vi säger i näringslivet, know-how. Vi andra här runt bordet, vi fick inte gå på Ellegalan. Men jag förutsätter att du var där. Japp. Har du något skvaller att dela med oss till oss vanliga dödliga? Jag försökte skapa ett skvaller. Marcus Schenkenberg var där. Den gamla och fotomodellen. Stod väldigt, väldigt nära en spännande lång skönhet som liksom klängde på honom. Och det var jag som ville att det skulle bli snack om min nya kille. Jag är då singel och tänkte att det här är bra om alla tror att han är min nya kille. Men när jag såg bilden, så jag gjorde liksom så här, jag gick in på Instagram, taggade Marcus Schenkenberg, taggade även mig själv. Jag taggar mig själv så det liksom ser ut som att, men det blev inget skvaller av det. Nej. Men du, jag undrar, en Ellegala, vem är liksom top dog? Vem har storkukslugnet numero uno på en Ellegala? 2 kategorier människor. Dels är de som har den riktiga makten, alltså så här, Elina Grothén, chefredaktör, Sia Jansson som var det innan, Lilja Sefa som är liksom festfixar queen. De är sådana som alla vill liksom cirkulera kring som flugor. Sen händer något spännande när det är såna galor där folk är väldigt finklädda och ansträngt sig. Att den som inte har det, den är ju alltid lite ballare. Den som liksom glider in och inte riktigt brytt sig. Det blir ju lite så här, bara, gud, behöver du inte ens klä upp det? Behöver du inte ens följa temat bal? Jag tänker att man måste vara ganska ängslig om man har klätt upp sig, går till Ellegalan. Jag har ett namn. Lina. Ja, du var ängslig. Jag var ängslig. Ja. Det är man. Allting handlar om yta, man blir bedömd, alla tittar på en från topp till tå. Så det är liksom... Men blev du inkallad framför den här L-väggen och plåtad? De behövde inte kalla. Vägade goda. Blir alla inkallade bort den där rökta laxen som står i mitten. Det brukar bli intressant när folk kommer fram till den där väggen. Och vissa väljer att ställa sig i kö för att bli fotade vid väggen. Medan andra tänker, jag vill gå in och dricka champagne nu. Och gå vidare. Och då blir de, om de är riktigt kända, stoppade av en vakt. Så säger, men vänta, du måste förstås fotas här. Men precis, då får man gå förbi kön. Men man kan också våga då satsa på att, men vänta, jag är så pass känd att jag går rakt fram här. Och blir då förhoppningsvis stoppad av en vakt och går förbi kön. Men om ingen säger till en, då betyder det att det är ingen som bryr sig. Då måste man lomma tillbaka och ställa sig sist i kön till fotoväggen. Ingen har stoppat vare sig dig eller mig, erkänn. Det här var Fredriks sätt att poängtera att han faktiskt har varit på Ellegalan. Ja, men det vet vi väl. Mammons rika. Dramaten, skådisar som gör ICA-reklam, rappare som sponsras av bilmärken, författare som skriver mäklarannonser och författare som tar över andra författares deckarkaraktärer för att sälja miljonupplagor. Det finns ett ord som var den grövsta förolämpning en gång i tiden. Jag pratar såklart om sellout. Att sälja ut sig. Men hörni, det var då en annan tid, en annan tillvaro, en annan verklighet. För jag undrar om det är det minsta skambelagt idag att vara en sellout. Finns den här förolämpningen överhuvudtaget kvar i den moderna vokabulären? Agri, jag kommer på något sätt att tänka på dig oassocierat. Men mina pretensioner. När kallade du senast någon för sellout? Eller
knöt liksom handen i tv-soffan. Det var för några år sedan när Larry David gjorde kryptoreklam. Jaha. Inför så här Super Bowl var det nog för några år sedan. Och dels så känner man att Larry, du behöver inte pengarna. Du har Seinfeld-pengar, det är lugnt liksom. Och 2, jag vägrar tro att den mannen som är, jag vet inte hur gammal, förstår typ blockchain och ska liksom kränga det här för folket. Så där blev jag ändå lite besviken. Där kändes det som att det här är inte värdigt. Mm. Lina då, minns du första gången du tänkte att det där är en sellout? Jag minns, jag växte ju upp med liksom, alltså, tidningen Pop-eran när det var som mest viktigt att inte vara det. Och jag tror att det som drabbade mig var Brainpool. 94 kanske, 93. Ett indie-popband från Lund. Indie-popband som liksom, de hade fått helsidor i tidningen Pop. De gjorde så här glad pop, men den var fortfarande indie. Och sen helt plötsligt skulle de vara förband till Roxette. Och då bara, kan inte lyssna på dem längre. Fan vad tråkigt. Alltså, för att det var ju liksom, eller hur Fredrik? Det var ju någonting man pratade om då. Ja. Att fan var liksom... Och framförallt så sa Blur i en popintervju apropå Brainpool och Roxette att ni kan inte vara förband till Roxette. Vad som helst, men inte det. Och så slutar det med att Christopher Brainpool börjar samarbeta med Per Gessle och gör alla hans soloalbum. Ligger bakom Roxettes comeback. De har jobbat hur mycket som helst. Utan Brainpool hade Per Gessle senaste 30 år inte sett ut som de har gjort. Exakt. Ribban var betydligt lägre. Ribban var lägre, för det var ändå Roxette, alltså så här, ett band som man spelade musik med, bara att de var för kommersiella. Att jämföra nu med att samarbeten då är liksom snus eller vad det kan tänkas vara. Och när Phoebe Bridgers gjorde förband till Taylor Swift så var det alla var ju glada för hennes skull. Liksom. Det är ju inte något negativt att en indie-tjej som är så här respekterad är förband till världens största artist. Liksom. Då är det inte en grej längre. Ja, exakt. Fredrik då, du gick ju från DN till EFN, blev stort intervjuad i tidningen Filter med rubriken var en fråga. Är du en sellout, Fredrik Strage? Ja, jag har klagats för det många gånger. Första gången var faktiskt... Berätta varför. Nej, men för att jag kommer från den 90-talsmiljö som Lina precis beskrev. Tidningen Pop, där vi träffades. Första gången jag verkligen fick en sellout-stämpel var när jag började skriva i DN. Oj, det var för stort. Nej, men att skriva i DN sågs inte med blida ögon på tidningen Pop. DN var Roxette. Nej, DN var en tidning som vi föraktade. Och de sa ofta där att ingen har någonsin blivit bra av att börja skriva i Dagens Nyheter. Så det bästa du kan hoppas på, Fredrik, är att du inte blir sämre. Men har du sålt ut? Erkänn. Ja, men problemet med att sälja ut är att man måste hitta någon som är villig att köpa en. Och om man inte hittar det så blir sellouten ganska misslyckad. Jag har suttit i otaliga möten, ganska smått förnedrande möten med olika företag för att få till ett samarbete till min podcast. Och jag satt i möten med Klarna. Jag började följa Sebastian Siemiatkowski på Twitter. Jag har retweetat Sebastian Siemiatkowski för att få till ett Klarna-samarbete. Blev det av? Nej. Satt bredvid honom på Elgalan och bara äntligen, nu är min lycka gjord. Ja. Började hjälpa hans hustru med något smyckesgrej för liksom kanske landa ett samarbete till dig. Men är det här, ni är uppenbarligen sellouts bägge två då på något sätt? Eller i varje fall så har ni inte samma ribba vad det gäller liksom att vara kommersiell. Men har du känt dig som en sellout på riktigt? Alltså du har känt att oj, nu gjorde jag fel. Ja, det har jag. Vi gjorde en gång med podden, för den är precis som den finansieras ju av såna här samarbeten, och där kan vi sitta och liksom, det är jättemånga stora varumärken som vi glatt kan berätta om, för de har ett bra erbjudande eller sådär. Men sen var det en gång när vi skulle göra reklam för ett flygföretag. Och det var så här klimatgrej. Man bara, det här känns inget bra. Men då hade det var en resebyrå som också hade tågresor. Vi bara, men bra, då bygger vi mycket kring tåg. Och så om man vill åka till något annat. Men det klipptes bort, själva tåg. Och då, det var faktiskt min enda gång när jag har varit så här, liksom känt mig righteous, att jag offrade någonting. För då ringde vi direkt till då vårt poddföretag och bara ner med spotten direkt från 1900-talet. Vi kan inte, det är helt omöjligt för oss att sända reklam för ett flygresebolag utan att det också är tåg. Men vad beror det här på då, att den här ribban har, alltså höjden har skiftat så? Är det tiderna som har förändrats, eller är det vi 70-talister som har vuxit upp och blivit giriga? Om du gör en podcast, är du beroende av
sponsorer. Min Det är enda... ett nytt medielandskap. Ja, min enda riktiga sellout-känsla där jag verkligen har skämts var faktiskt också klimatrelaterad. Jag samarbetade med Oatly, havremjölksföretaget. Jag satt i juryn för årets hållbara artist som delades ut på Grammis. Och sen ingick det i mitt avtal att jag skulle ställa lite klimatfrågor till gästerna i min podd, vilket jag normalt sett inte hade gjort. Alltså sponsorn påverkar det redaktionella innehållet. Och jag sitter då och pratar med dem om hur man kan minska sitt klimatavtryck så lyssnarna också kanske kan börja källsortera eller åka mer tåg. I samband med det så köps Oatly upp av Blackstone, ett stort investmentbolag som bland annat har intressen i skövling av regnskog. Så vi sitter då och försöker få folk att källsortera samtidigt som pengarna kommer från skövling av regnskog. Och där, jag har inte mycket moral, men där gick någon sorts gräns. Så vi la ner det. Men sälja vitt snus i podden, det var inga problem. Inte alls, det hade bara det vagt nazistiska namnet Nordic Spirit True White. Så det kändes alltid lite konstigt att säga det. Men killen som var marknadschef var så här, men det är lugnt, jag är från Syrien, det är bara att köra. Men alltså det riktiga svaret är väl att som konstnär, alltså musiker, artist, kreatör så finns det inte samma självklara sätt att försörja sig idag. Men Agria, titta på dig. Du är ändå vårt finkulturella alibi. Ja. Var går din sellout-gräns? Jag tänker så här. Jag har ett dilemma. Ja. Säg att en väldigt känd, lite så här genderfluid, tuff deckarkaraktär behöver fler böcker skrivna om sig som huvudperson. Och den ursprungliga författaren har dött. Och sen så är det några andra framgångsrika författare som har skrivit böcker och passerat revyn. Nu, du får 50 miljoner om du skriver 3 böcker. Grejen, alltså jag skulle ju inte kunna tacka nej till 50 miljoner. Det jag tror jag skulle försöka, hoppas jag, är att jag skulle säga jag tar 25 men ge mig liksom riktigt fria händer. Då skulle man förhoppningsvis kunna göra något intressant av det. För i början av 90-talet så var Absolut Vodka gjorde en grej med 4 författare. Bland annat Chuck Palahniuk var med. Det var, vad heter han som Generation X Douglas Coupland var med. De skulle skriva små mikronoveller i samband med Absolut Vodka-reklam. Och den backlashen de fick för det här ledde till att åtminstone en av de här författarna gav pengarna till välgörenhet och bara, kolla, jag använder inte pengarna. Nej. De har gått till goda syften. Det skulle ju aldrig hända idag. Nej, om Absolut Vodka ringer mig imorgon, de får en novell på 10 minuter. Det är lugnt. Men det är någonting med ens namn. Alltså det är svårt för att det är inte bara integritet, det är dubbelt varumärke. Så anledningen till att nu vill ju inte Millennium-böckerna ha mig, men skulle de vilja ha mig? Ja, men har de läst din bok Hyper? För nej, de har utspelar sig i den miljön. Det är faktiskt en lysande idé. Ja, det är inte så långt från sellout man kan komma. Jag tycker inte vi nöjer oss med 25 miljoner, vi vill ha 50 miljoner. Och fria händer. Exakt. Nej, men om de skulle höra av sig till mig så är det för att mitt namn betyder någonting i sambandet. Det är inte bara för att jag kan skriva, för det kan ju typ väldigt många människor. Och hur behåller man det första varumärket och ta pengarna från det andra? Det blir en svår balansgång. Precis. Men är det inte så att man kan inte sabba sitt varumärke som konstnärlig utövare på samma sätt för att publiken är så tolerant? Det beror på vem du är. Om Lotta Lotas börjar kränga vitt snus, då kommer det ju se märkligt ut. Ja, men jag tror absolut att det finns ett pris. Att det finns ett straff, men att vi är värda att ta det straffet för att vi behöver försörja oss. Jag tänker jättemycket på vad mina poddlyssnare, vad mina följare tycker och tänker och vad de vill, vilket sammanhang de vill se mig i. Och framförallt kanske de som stöttar mig via Patreon. Det är så här om jag känner att de inte gillar något, då tackar jag nej till det. Har du något gruppnamn för dem? Alltså stragisar eller mina små monster? Jag har bara kallat dem patroner. Nej, men jag hade dem på fest förra torsdagen hemma hos mig. Strag Queens. Stragisar låter gulligt. Ja. Stragglar. Stragglare. Ja. Stragglarna. Slutligen, men har du någonsin frågat dina stragisar vad säger ni om det här samarbetet och fått på något sätt, nej Fredrik, det där, nu har det gått. Men jag har känt av vibbarna och på grund av det tackat nej till Let's Dance till exempel. Men gud, nej. Det var först briljanta idéer här. Du ska skriva Millennium och du ska ju vara med i Let's Dance. Jag sätter dig dansa. Det hör till saken här att mina föräldrar gjorde det ganska tydligt att de i princip, att de definitivt skulle vara med i arbetslag. Men föräldrar älskar med sånt.
Inte mina föräldrar. De sa, Också. Fredrik, du har ett anseende att tänka på. Du kan inte göra sånt där. Kontentan Samma är sak, att det handlar bara om pengar. Talang, samma sak. Fredrik, du kan inte göra det här. Men Fredrik, nu vill inte jag vara den tidningen Pop och DN-redaktionens motståndare. Men du kan ju höja värdet på Let's Dance genom att vara med. Istället för att det bara är du som sänka värdet på Fredrik Strage genom att... Absolut, men vi kan mötas lite halvvägs så du kan ta jättebra betalt. Och sen kan du bara chilla. Mammons Rika. Okej, vi fattar. Kultur. Men först och främst måste man väl ändå ha koll på plånboksfrågorna. Kom över till Fråga Magda. Vi gör det okrångligt. Mammons Rika. Det är en kultur, det är en institution som sannoliken vågar tänka utanför boxen. I måndag stod det klart att ingen mindre än Edvin Törnblom fått uppdraget att intervjua partiledarna i DN Kulturs valsatsning senare i vår. Törnblom, han har ju som tidigare känt programlett Melodifestivalen, suttit i juryn för TV4s Masked Singer och hörs regelbundet i podden Ursäkta tillsammans med Johanna Nordström. AG, vad tycker du? Det här är väl nytt och fräscht och riktar blickarna mot 18-25-åringarna? Nej, men jag ömmar lite för DN Kulturs liksom, redaktion. Jag tänker att de sitter där och bara, vi kan inte sicka Björn af Kleen på alla partiledare. De kommer inte tacka ja. Det måste vara någon som är så lite mysig och lite kul som tackar ja. Och sen tänker de säkert att det når nya, jag vet inte, tittare, läsare. Vet inte. DNs biträdande kulturchef Åsa Bäckman, hon säger så här, citat, med sin trovärdighet bland sina följare kommer Edvin att nå en publik som kanske inte vanligtvis följer vare sig DN eller våra vanliga partiledarintervjuer som görs av nyhetsredaktionens politikreportrar, slutcitat. Alltså det handlar om att nå en ny målgrupp. Men då undrar jag, de här kidsens och unga vuxna som kommer då att titta på Edvin Törnbloms partiledarintervju, kommer de konverteras till DN-prenumeranter fullt betalande? Det tror jag inte att så många kommer göra, men jag tror att de kommer kanske... Tror ni att man måste göra det för att få titta? Jag vet vad du kommer säga det är nu. inlåst. Du kommer prata om varumärkesbyggande, eller hur? Nej, jag kommer prata om att jag tror att de kommer kanske bli lite mer motiverade att förstå och rösta. Jag tycker att det här är bra. Oj, du menar att det är ett samhällsansvar? Ja, men Edvin, vilken jävla entertainer. Han är så otroligt rolig. Jag kommer kolla. Och då kommer jag ta det som en pusselbit utöver duktiga intervjuer man läser och sådär. Och bara, precis som med vad heter det, Fördomspodden, Fördomsshowen. Att man bara, så det här är en ny dimension av den här partiledaren. Jag får förstå nya sidor. Det adderar jag till det andra jag har lärt mig. Och jag tror att unga människor, fler än vad som skulle läsa Björn af Kleens intervju, kommer titta på det här. Och jag tror att de kanske kommer engagera sig lite mer. Men jag är inte säker på att de kommer bli DN-prenumeranter. Fredrik, ett genidrag som helt enkelt vidgar perspektivet för den politiska bevakningen. Ja, men han börjar jobba för DN, han är en sellout. Jag har inte kommit med den här spaningen först, men jag tar ändå på något sätt på lite ära, för då framstår jag som smart. Men är inte det här ett väldigt tydligt tecken i tiden att på något sätt, om vi nu ser till intervjutekniken här, att man som alla politiker ska på något sätt, det ska mysas och det ska vara personligt med politikerna. Handlar inte jättemycket om politik längre. Jag tänker att det här finns ett nytt ord för det här, politikertainment. Ja, men jag tror att det är för att politiken ligger så nära. Alltså de här partierna håller ju med varandra om det mesta. Det är ju så. Det är liksom, vad skiljer Liberalerna från Kristdemokraterna egentligen? Inte så mycket. Då kan man kanske känna att jag tycker om den här personen mer än den här. Politiken har ju blivit väldigt, väldigt snäv. Lite mer skatt här, lite bättre människosyn här. Men i övrigt är vi överens liksom. Det är väl egentligen inte supernytt att influencers intervjuar politiker. Margot Dietz gjorde det redan 2018 och 2022. Men i sin egen plattform. Det här är, nu är det Sveriges största dagstidning som gör det. Som liksom använder influencers som morot för att locka in. Jag har kommentarer på ditt ord. Politikertainment. Jag tycker inte det var bra. Vad tror ni där? Politainment. Ja,
Det testade jag med förut, men på något sätt jag ville få fram att det handlar om personligen. Ja, jag fattar. Ja, vi kan se vilket som flyger. Jag blev ganska deprimerad när jag hörde talas om det här, men jag försöker att tänka som att jag inte är jag. Men varför blir du deprimerad? Det vill vi för att jag tycker att det är en anti-intellektuell manöver av DN-kultur. Lina, har du köpt någon majblomma i år? Flera stycken. Jag kan inte gå förbi ett barn som säljer något utan att köpa. Bra, hold that thought. Gulliga ungar som drar runt på stan och säljer majblommor eller lucianålar, det är inget nytt. Men föräldrar som å sina barns vägnar kränger kakor, salamikorvar, knäckebröd och allsköns delikatesser. Ja, det är en växande företeelse. Fredrik, vad tycker du om det här som försäljningsknep? Min son spelar fotboll och hans lag, FC Kungsholmen, bestämde sig att de skulle finansiera laget lite genom att alla spelare skulle sälja rabatthäften som bara är giltiga på ICA Maxi ute i Stadshagen. Bara där. De kostar 200 spänn. Men det totala värdet av alla rabattkupongerna var uppåt 800. Det skulle vi då gå runt och sälja. Där säger vi. Ja, men det är klart, barnen kan inte gå runt och sälja rabattkuponger till en ICA-butik på stan. Det är klart de inte kan det. Nej, självklart är vi föräldrar som får göra det och självklart så struntar vi också i det. Vi betalar bara. Jag menar, skulle jag fått det där rabatthäftet i brevlådan, jag slänger det. Jag tänker inte åka ut till Stadshagen för att handla. Och det är det som är problemet med alla de här grejerna. Att eftersom man får inte ta betalt för aktiviteter i skolan, då måste man göra det på ett mycket, mycket, mycket krångligare sätt. Så att föräldrarna får maximalt tråkigt, barnen är totalt ointresserade och de som köper skiten också är rätt besvikna för att de är ser att de här rabatthäfterna gällde bara ute i Stadshagen, ingen annanstans. Så ditt svar på min fråga, vad tycker vi om den här företeelsen? Det är ett oskick. Lina, vi har gjort lite research på dig. Ja. Du har barn som idrottar, inte sant? Har du kommit till den här liksom, åldern, höll jag på att säga, i din position i föräldraskapet, att du är proxy-säljare åt dina barn? Alltså det händer när som helst. Men jag blir ju sen mamma, så att alla mina vänner har redan de här barnen. Så att jag flyttade nyligen och var tvungen att tömma skafferiet på grejer och hade väl kanske 9 fiskar Eriks dillknäcke som jag köpt av mina vänners barn. Det är samma med majblomman. Man bara, köp Patriks blomma här, klick, klick, klick. Så här, digital majblomma för att man inte ens orkar ses och flytta över. Jag är väldigt mottaglig för sånt. Lätt manipulerad. Ja, jag köper. Men sen har jag insett att jag vill liksom att det ska vara lite direktkontakt med själva barnet. För jag förstår att det också finns en pedagogik bakom det här. Barn ska tidigt lära sig att så här, vill man ha något så ska man jobba lite och köpa, sälja och räkna ihop. Och det är gemensamma. Vi är också lite fint att även om du säljer jättemycket mer än vi så går det till klasskassan. Och det är där felet ligger. Inte i kanske att man låter, alltså inte i det gemensamma, utan att felet ligger när föräldrarna gör det åt barnen. För då blir det ju bara fiskar Everts dillknäcke som tjänar pengar på det här. Alla andra förlorar. Men Agri, din son har ju inte riktigt kommit upp i den här åldern. Men kommer du kunna på något sätt, kommer du mota det här det får vi se om x antal år. Alltså jag har väldigt svårt att se att jag skulle kränga på mina vänner att de skulle köpa min sons jävla tjafs. Liksom. Nej. Men kommer han kunna göra det själv? Om det är en sån grej att det är rabatt på ICA i Kungsholmen så kommer inte han kunna klara av det. Det är ju bättre när de fick liksom kränga, jag vet inte, saffran och bullar och kransar. Ja, men bakade själva. Ja. Jag stod vid tunnelbanestationen i Sandsborg och bara ganska oätliga små bullar, 10 kronor. Folk bara, in i klasskassan. Det finns ju ännu knappare grejer som säljs. Det var några ungdomar som ringde på hemma hos mig och sålde underkläder. Jag har också fått dem. Ja. Nej men gud, jag köpte. Strumpor, trosor, linnen. Och de säger, vi har stringtrosor också. Men varför vill jag ha bambu-underkläder? Jo, för att vet du, Björn Hedensjö som jag har podden med, det är det enda han har. Vi pratade om det senast idag. Underkläder bambu, det är det enda. Och vad är fördelarna med bambu? Jag tänkte att det bara liksom vittrar är ni med en panda eller någonting? Nej, men det är kanske. De suger inte åt sig svett. Klimatvänner emellan, är det kanske bra för klimatet? Troligtvis inte. Och kanske skönt. Nej, det är skönt. Det är väl inte sämre än bomull. Bomull är ju en riktig miljöbo. Ja, men då kanske det är det. Man är god och det är tydligen skönt. Det andas på ett annat sätt.
Jag köpte bambustrumpor en gång av såna här stackars ungdomar vid dörren. De föll ihop efter 2 dagar. Gjorde de det? Ja, det gjorde de. Men det var första generationens bambustrumpor. Ja, jag tror att det har skett mycket där. Ja, nog om det. Barn som säljer majblommor, ja det är ett vårtecken. Skolklasser som spelar brännboll ute i Guds fria natur är ett annat. Men brännbollen som skolaktivitet är på tillbakagång. Allt fler idrottslärare väljer nämligen bort brännbollen på idrottslektionen. Anledningen: många elever känner sig så pressade och utstirrade under brännbollen att de får en negativ inställning till fysisk aktivitet. Om det här rapporterar P4 Sörmland. Agri, vilket tillhygge valde du när det var brännboll i plugget? Alltså jag var ju inte en sportig unge. Det var jag inte. Men jag tog ju det som liknar ett baseballträ. Alltså Killracket. Ja, killracket. Det var ju det. Alltså inte att jag var bra med det, men det fanns ju en skam i att inte välja det. Att använda det där tennisracket eller vad fan det var, den här plattan. Tjejracket, vad var det hette på den tiden? Ja. Ni märker tider förändras. Men jag var en deprimerad tonåring som läste Sylvia Plath. Det enda jag var bra på i sporten var att vara fotbollsmålvakt, för jag var absolut inte rädd för bollen. Jag bara, låt det göra ont liksom. Det är okej. Nu känner jag att jag vill att du intervjuar partiledare och skriver Millennium och blir gympalärare. Du ser. Ja. Men jag tvivlar lite på att det verkligen är på grund av att eleverna känner press som idrottslärarna inte vill ha brännboll längre. Jag tyckte själva brännboll var ganska trevligt, för man slapp aktivera sig. Man står ju bara där och väntar på att få gå fram och träffa bollen med pinnan. Och så springer man till en station och sen blir man kvar där. Det är ganska lågintensivt. Lågintensivt, och jag har svårt att tänka mig någon sport som ger så lite fysisk träning. På så vis så var ju brännboll rätt okej för oss som kanske inte gillade idrotten så himla mycket i skolan. Ja, kan det vara så att brännbollen som kulturyttring är på väg att fasas ut? Jag gick ut i verkligheten på Södermalm i Stockholm och ställde frågan till gemene man. Ja, brännbollen, en klassisk svensk utomhusaktivitet. Eller en sport som förnedrar och pressar utövarna. Vad tycker egentligen föräldrarna om brännboll? Vad har du för minnen av brännbollen i idrotten på skolan? Det var pinsamt att använda dasslocket, vilket jag var tvungen att göra för jag var så dålig. Vad tyckte du om brännboll när du gick i skolan? Sjukt kul. Sjukt kul, men det är ju förnedrande och pressande. Om man missar bollen med det där smala träet, då måste man ta det där förnedrande platta. Det är sant. Men jag hade nog bollsinne, så jag råkade nog inte ut riktigt för det där. Har du glömt brännbollspressen? Ja, det har jag gjort. Jag tyckte det var kul. Jag tycker inte det måste vara en kamp hela tiden liksom. Tona ner tävlingsmomentet lite. Ja, att man har kul och rör på sig. Det är kul. Du ser ut som en tjej som gick på det platta slagträet direkt. Nej, det gjorde jag verkligen inte. Vad menar du? Skulle ni vilja att era barn växte upp i ett brännbollsfritt samhälle? Nej, låt dem spela. Du var aldrig pressad. Jag var jätteduktig i brännboll, så jag kände aldrig den där pressen, tyvärr. Men vad säger dasslocket här då? Ja, jag vet inte. Det låter lite väl beskyddande. Vill du att dina barn ska växa upp i ett brännbollsfritt samhälle? Ja, 100% skulle jag säga. Verkligen. Jag tycker att det är liksom förlegat. Det är ute in med något nytt. Förnedring och press. Ja, verkligen. Exkludering också. Däremot tycker jag väl att man kanske inte ska förbjuda sporten, men man ska jobba med attityden. Men Lina, jag tänker så här. En uppväxt utan press, viss mått av förnedring och missade slag. Är den överhuvudtaget möjlig? Jag tycker den är fullkomligt livsfarlig. Ja. Vi ska inte skapa en tillvaro för barn där det inte finns press, där det inte finns förluster eller att saker gör ont eller är jobbiga. Vi ska skapa förutsättningar för barn att hantera det. Och det kan vi inte göra om vi tar bort allt sånt. Förstår ni vad jag menar? Att det finns ju såklart en poäng med att såhär, åh nej jag missade och sen träffade jag. Eller jag missade alltid och vet ni vad, jag var fortfarande en bra kompis. Att vi ska lära barn att hantera motgångar. Det går liksom inte att skapa ett liv där vi inte behöver hantera jobbiga grejer. I så fall borde man kanske köra gränsbrännboll mer. För då blir man ju verkligen utsatt. Folk kastar bollar på en i flera tusen kilometer i timmen. Det är jätteont och man kastar sig undan. Och gränsbrännboll?
Ja, men dodgeball eller gränsbrännboll. Ja. Det, är ju... Det ligger inte heller bra i munnen. Spökboll. Finns det? Spökboll. Killerboll. Ja, vi sa gränsbrännboll i Linköping där vi kan prata svenska. Ja, men det var en spännande sport. Och drar man det här till sin spets så skapar vi såklart ett helt galet samhälle om alla barn tidigt ska lära sig hur det är att vara sämst. Men jag tror att det finns en fara i det som är nu till exempel att man inte ens får räkna mål i vissa fotboll, så här, vissa åldrar. Att då säger vi att det är livsfarligt att förlora. Det är inte livsfarligt att förlora. Det är en del av livet. Get used to it. Lyssna på Lina Thomsgård Kids. Hon har mycket att lära oss alla. Keep watching the kingdom of Mammon. Keep watching the kingdom of Mammon. Hollywood-mastodonten Michael har bara gått på bio i en vecka, men redan nu står det klart att filmen om Michael Jacksons liv slagit försäljningsrekord. På sin första vecka genererade Michael $217 miljoner. Men den som lutat sig tillbaka i biofåtöljen för den osminkade sanningen om Wacko Jacko lär bli besviken. Huvudrollen den spelas av Jacksons egen brorson Jafar. Mamma Catherine, hon har haft veto i både manusförfattande och rollbesättning. Och produktionen är finansierad av Michael Jacksons dödsbo. Lina, var du på premiären? Nej, tack för att du frågar. Nej. Och Agri och Fredrik då, kommer ni gå och se den här filmen på biograf? Nej, men jag kollar inte på biopics. Du kollar inte på biopics? Det är för hjärndöda människor. Jag har sett den. Oj, du har sett den? Jag har sett den. Ja. Berätta. Den är väldigt tillrättalagd. Ja. Och jag hade hoppats få se honom dingla bebisar från en balkong eller något sånt. Som Får man se pappi slå? Är inte det? Hans pappa misshandlar honom och det är väl de otäckaste scenerna. Och det är väl också det mörker som finns i filmen. Att det är så pass mörka scener att jag tänkte, det är ingen bra idé för barn att bli popstjärnor överhuvudtaget. Nej. Han blev skadad av det. Och det tror jag faktiskt är väldigt överensstämmande med vad som händer i verkligheten också. Sen är det ju så groteskt fula AI-genererade sekvenser, inte minst från konserter, som förtar spänningen där. För det ser helt enkelt fejkat ut. Alltså jag kan fatta att folk typ går och ser, jag vet inte, Lawrence of Arabia. För där vet vi inte vad som händer. Det är kul att få se det. Gå in på YouTube. Om du vill kolla på Michael Jackson när han gör Moonwalk för första gången på Motown 25-grejen. Leta upp det. Men det finns the real deal. Ja, och alla bara, i den där jävla Queen-filmen, de gjorde Live Aid så bra. Det finns, vi har spelat in det. Det finns att kolla på, den riktiga. Jag fattar inte grejen. Men åter till det här med mörkret. Han fick alltså ordentligt med pisk av sin pappa, blev naturligtvis traumatiserad av detta. Men sen har vi det här med pojkarna. Han beskylldes ju för att ha antastat och sexuellt ofredat pojkar i sin omgivning. Det är ju inte heller med. Går det att göra en sån här film utan att liksom beröra detta ämne? Jag tror att det, om man tänker att man gör det och så slipper vi det snacket, det kommer ju misslyckas eftersom vi sitter och pratar om det nu och det kommer redaktioner göra över hela världen. Det blir ju om något så tror jag att det eldar på den här urgen att påminna folk om vad han också gjorde, vad han också var. Och det tror jag, men det tror jag är lite bra. Att man har en diskussion, alltså det här med liksom verk och person, men att så här, man kan vara briljant och man kan ha jätteproblematiska sidor och vi människor behöver lära oss förhålla oss till det. Filmen försöker ju verkligen tvätta rent hans rykte, även om det tar slut redan 1988 under Bad-turnén. Så står det His story continues. Som om det kanske kommer en... Vi vet inte om... Den kanske kommer att ta upp där, jag vet inte. Men frågan är dock, behöver hans arv tvättas rent? För jag tänker att Michael Jacksons musik är så bra att... Det som någon skrev under trailern på YouTube, så fin kommentar, då står det Michael Jackson har fans som ännu inte är födda. Ja, exakt. Det tror jag är sant. Ja. Jag pratade med några vänner som har kollat på filmen och bara, skulle ni, om Jeffrey Epstein hade skrivit Billie Jean, hade det varit okej att göra en biopic om honom där inget togs upp om den här ön utan bara ett geni som gjorde Billie Jean? Och de bara, men okej, de är ju fans, jag var fan, jag hade biljetter till slutkonserten, han dog ju innan och så jag är ett fan, men
De bara, men vår fandom, vi vet allt det där, vi vill inte tänka på det. Vi vill inte ha en film som tar upp det. Det är liksom, vi vill se det fina. Det är så vår fandom utspelar sig. Jag tycker så att men svaret på det är att det går ju då helt att separera person från huvudet i sanden liksom. Nej, det gör det inte. Det är lätt att säga det, men det är svårt i praktiken. Jag har försökt 1000 gånger på olika artister eller sagt så att man måste kunna skilja på verk och konstnär. Men det är lättare sagt än gjort. Men borde man bojkotta den här filmen? Nej, men man kan väl bidra till det här liksom, komplexa att förstå att allt det här, men vet ni vad de tog bort från filmen? Vet ni om de inte ens tog upp det här? Men om det hade varit en konsert och Michael Jackson fortfarande var i livet, borde vi bojkottat hans konsert då? Alltså, det här är ju en omöjlig fråga att ställa. Det är helt omöjligt att svara rätt på det, även om vi försöker. Jag för egen del, alla får göra som de vill, tänker att jag vill inte, om berättelsen är här har vi en man som slår kvinnor eller här har vi en pedofil, då vill inte jag bidra till att säga att, och det tycker vi är okej. Eller liksom ge pengar till det. Men nu är det är dödsbo. Alltså jag tycker men att offren lever vidare. Ja, de kan få lite pengar. Allegedly. Kan du ge dina 50 miljoner för Millenniumboken till till offren? Ja. Men åter till det här med biopic. Det är hjärndöda människor som... Alltså det är mest korkade som finns. Men nu måste jag ändå ta det här i försvar. Jag tyckte till exempel den här filmen om Elvis som Baz Luhrmann gjorde för några år sedan. Den gav mig nya perspektiv, ny syn på Elvis. Okay. Hade ingen aning om att han var på något sätt instängd i Las Vegas. Och jag tycker också att Timothy Chalamet som Bob Dylan var riktigt bra. Control av Anton Corbijn om New Order och Ian Curtis. Mästerverk. Till och med Himlen är oskyldigt blå om Ted Gärdestad tycker jag var sevärd. Jag tycker att de fick fram mörkret på ett fint sätt. Men jag är uppenbarligen hjärndöd. Ja, det är det. Jag lever med det. Men vadå, kom igen här. Han kan inte komma undan med det här. Inte för att vara kvinna här, men vi skulle behöva några fler om kvinnor. Ja, Tina Turner, What's Love Got To Do With It, den tyckte jag var kanon. Du, den var fantastisk. Jag har inte sett den. Den var fantastisk, men det fick ju jättemånga Oscars. Men lyssna på det här då. En film om Grace Jones. Hur vore inte det? Det hade varit något. Stevie Nicks, där finns ju, ni vet att folk delar ju skiten ur den här Silver Springs-låten nu. Vad hände med Madonna-filmen egentligen? Det kom en trailer, var det en tv-film? Den fick aldrig ett genomslag. Det är som att hon spela Madonna. Exakt, det är som att Madonna... men det handlar om Madonna när hon spelade The Breakfast Club. När hon var trummis, första punkbandet. Men folk väntar ju, eller jag väntar i alla fall fortfarande på hennes memoarer. Madonnas självbiografi som det har snackats om i 30 år. Shop och Sally. Bing, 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 bing. Agri, du får börja. Tack. Jo, men jag köper den här veckan. Jag köper kollektivtrafikens dag. Vad är det för något? Det var några veckor sedan. Och för att fira det här så SL halverade pris på sina biljetter. Och flaggor på bussar. Och flaggor på bussar. Och SL bara, men det som kommer hända är att vi kommer gå back den här dagen. Men det är okej, vi gör det för liksom folket. De gick plus. De gick mer i vinst än de hade en vanlig dag för att de halverade priset. Och då kommer journalister och säger, är inte det en bra idé framöver då? Och de bara, det är inte vi som sätter biljettpriserna utan det är Stockholms län eller region eller vad det är. Ja, det är politikerna i landstinget. Ja. Vi hoppas att politikerna i landstinget lyssnar eller tittar på Mammons rike. Kanske skulle kunna. Är inte SL rätt underskattade ändå? Eller förlåt, det kan jag inte säga. Jag jobbade för dem i vintras. Jag är en sellout. Det är livsfarligt att vara sellout för det är liksom minerad mark. Jag tycker ändå att Stockholms lokaltrafik är, om man jämför med andra europeiska städer av motsvarande storlek, så har vi rätt bra kollektivtrafik. Fint sagt, Fredrik. Ja. Jättekul att träffas. Detsamma. Ja, Agri, Ismail has left the building. Han var tvungen att gå. Det var något han skulle fixa med. Men vi skickar över samma fråga till Lina Thomsgård. Köp eller sälj? Köper ihjäl mig. Det blir ganska mycket musik idag så jag tar vid där. Köper ihjäl mig på svenska kvinnliga artisters karriär internationellt. Alltså Sara Larsson, Robin, Lycklig. Alltså det händer så mycket grejer nu. Waterbaby tror jag också kommer vara en sån där Sara Larssons nu girl trip-grejen. Har ni sett vilka hon samarbetar med? Nej, berätta. Alltså det är
Vill du hjälpa mig med alla olika namn? Det är bland annat Robin. Det är Pink Panthers heter hon väl. Det är liksom internationellt super... Shakira. Sen var ju frågan, vad är Girls Trip? Är det ett album, är det en låt, är det en turné? Vi har ingen aning, men vi tycker att det är så mäktigt. Och nu kommer Zara Larsson, hon är redan väldigt stor jämfört med vad hon var nyss. Men det finns liksom inga gränser. Det är coolt. Det är coolt. Och från vilken Stockholmsförort kommer hon egentligen? Södra Östermalm. Hon gick väl på... Är det Högalidsskolan? Hon är från Enskede. Och det är även Lina Thomsgård. Och så visste jag inte det. Vi kan få... För 30 000 klipper vi bort det där. I kontanter. Lina Thomsgård, han är alltså från Enskede, men Fredrik Strage, han är från Linköping. Kommer han köpa eller sälja? Jag säljer något som jag är så trött på. Jag är trött på kvällstidningarnas optimistiska första sidor om Putin. Du läser alltså kvällstidningarnas... Nej, men jag ser dem i mataffären och det är alltid samma tema. Att det går så dåligt för Putin. Att han håller på att störtas, han ska gå i konkurs. Det är önsketänkande. Han ska förlora kriget. Han är jättesjuk. Ja. Sluta ropa. Han är jättesjuk, han ska dö. Och allt det här är bara en tidsfråga enligt de här första sidorna. Nu häromveckan så stod det på Aftonbladet: krislarm för Putin. Då riskerar Ryssland att knäckas. Och samtidigt på Expressen så stod det: Putin vet inte hur illa ekonomin är. Förr i tiden brukar folk klaga på att det var för mycket negativa nyheter i tidningarna och att vi behövde fler positiva nyheter. Och om det här är lösningen så vill inte jag vara med längre. Nej. De är för positiva. Det är önsketänkande. Det är så korkat. Det blir ju också varje Ryssland är bra på så är det liksom långa krig. Det där säljer vi rakt av. Det är vi rörande överens om. Hörrni, tack för att ni har tittat eller lyssnat, kan man ju också göra. Tack Lina Thomsgård för att du var med här. Tack ni. Jag tycker du var så trevlig och intelligent och rolig så att du kan få komma tillbaka. Tackar. Och det kan ni som har tittat eller lyssnat också få göra om en vecka till exempel, för då är vi tillbaka i Mammons rike. Hej då! This is the end and we will be back. The kingdom of Mammon. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.